God morgon. Så har vi bott på det här skärmiga hotellet i natt. Fick i alla fall safe parking. Och nu siktar vi på Titanic-museet i Belfast. Och färja över till Skottland efter det. Så ikväll kommer vi sova i Skottland. Ja, vädret är som vanligt blandat. Så det är regnkläder på. Och så är det 40 minuters körning till Belfast. Från Larne, som det heter det. Höger i rondellen här framme nu då. Titanic byggdes då en gång i tiden. Och jag fattar hur kan museet ligga jämte, vad ska jag säga, sliten eller docken som man byggdes på. Vi får se om en liten stund. Eh, 200 meter rondell snitt vänster första avfarten. Rakt igenom. Ja, och är framme då och sen vi kan lösa parkeringsbiljett. Titanic-museet är ett imponerande museum och om det vi läst stämmer kommer vi få uppleva känslomässigt starka historiska upplevelser. Och museet är uppbyggt i en bana där vi får följa fartygets resa från konstruktion till katastrof genom interaktiva utställningar och modeller med storslagna miljöer. Det kommer att bli både teknik och människoöden från byggnation till förlisning. That's where we built the triple expansion engines. 2 of them, each as high as a 3-story house. I worked in the frame bending shop.
You'd heat steel beams in the furnace, then hook them on curved. It was still work. You had to bend them more than you needed because the frame straightened out a little when it cooled. Now plates that made up a hole, weighed up to 4.5 tons. The edges, some were raised, one after another. We called it clincher. Titanic hölls ihop av ungefär 3 miljoner nitar. Och just dessa nitar har blivit en av de mest omdiskuterade delarna av fartygets konstruktion. Forskning och analyser efter katastrofen visar att nitarnas kvalitet spelar större roll än vad man tidigare trott. Nitarna fungerar ju som sömmarna som höll ihop skrovets stålplåtar. Och när Titanic kolliderade med isberget var det inte plåtarna som sprack först utan det var nitarna som gav vika. Vilket gjorde att det öppnade sig och vattnet strömmade in fortare än beräknat och så vidare. May 1911 was watched by an estimated 100,000 people. And the ship is quite the most luxurious I have been on. Titanic-katastrofen krävde omkring 1496 liv. 712 människor överlevde. Överlevnaden varierade kraftigt mellan klasserna. Första klasspassagerare hade störst chans att klara sig medan män i tredje klass och besättningen drabbades hårdast. Väldigt mäktigt museum, men nu drar vi vidare till färjan och Skottland. Liverpool var inte där. Man inte båten här annars. Ja. Check in igen. Hi. What's the surname? Glenn. Hans Glenn Paul. Did you find me? I'll get you. It's going really slow today. Hans and Eva. What? Hans and Eva. Eva, yes. You guys will get line number 13. 13. Yes, please. Okay. Yes. Thank you. Thank you. Nästan längst bort bortanför lastbilarna tror jag. Ja, kan det vara. Se här vad jag har gjort. Filma ingenting igår när det hände. För jag var alldeles för arg och ledsen för att jag inte har koll på grejerna. Kom för nära Glenn. Jag var inte uppmärksam, tappade fokus för en stund och hann inte bromsa även fast jag
bromsa allt vad jag kunde, så jag smashade in som tur var i hans däck här bak. Det böjde hans skylt lite grann, det var det enda, men det gick bra med oss som tur var. Det var mitt självförtroende så fick sig en rejäl törn. Men silvertejp löste det. Jag får packat ner den lite högre i rutan. Silvertejp löste det i alla fall. För nu. Och mitt i all uppståndelsen och min förtvivlan så glömde jag kvar mina tunna bästa körvantar också. Igår var ingen bra dag. Nu står vi och väntar på färjan. Och han sover. Vilar. Gött är det. Ja, vad var det man sa av det här då? Håll avstånd. Håll avstånd och var fokuserad på det man gör. Igår hade vi kört långt. Vi hade inte ätit. Jag ska inte skylla på det, men jag blev rätt ofokuserad, lågt med energi. Och ett ögonblicksverk så händer det saker. What? A couple more to go on front of you. Just wait there. Yeah. Hörde du vänta? Nej, att vi bara skulle vänta. Ja, då säger vi hej då, Irland. Ses kanske en annan gång. Stund. Hello Skottland. Ja. Är det ledigt där? Vi kör dit då. Han svänger vänster. Skottland. Också det är regn. I alla fall regnkläder på. Hade vi inte när vi körde från Titanic till färjan. Men jag har faktiskt gått och torka på 2-3 timmar nu. Perfekt. Ska vi ställa oss bakom han eller? Så här ser det ut. Kvällens lyxiga boende. Det ser rätt lyxigt ut i alla fall. Jättestort rum.
Här. Tredje stora rummet vi har faktiskt. Ja. Men vi betalar. Ja, det gör vi faktiskt. Jäklar.